Ja, jag börjar bli otålig. Kroppen kan inte vara still. Jag, när jag blir rastlös så blir det så här. Jag blir lätt irriterad också. Men när jag är vid för omgivning, då måste jag liksom hantera det. Skulle jag ha varit ensa nu så hade jag redan fått utbrott. Nej, det gör jag inte när det blir så här problem. Hur gör du då för att lugna ner dig? Ja, jag försöker tänka på roliga skämt. Det funkar oftast. Ja, jag tänker på min favoritskådespelare. Charlie Sheen i 2,5 män. Det går alltid bra. Tänker på honom. Efter alla skämt som han drar.